도와주세요. Hjälp mig. 급해요. Det är brådskande. 멈추다. Stoppa. 저는 특별한 다이어트 중이에요. Jag går på en specialdiet. 저는 당뇨가 있어요. Jag är diabetiker. 경찰서, 병원은 어디에 있어요? Var är polisen? Sjukhuset. 구급차를 불러요. Ring en ambulans. Hjälp mig. Det är brådskande. Stoppa. Jag går på en specialdiet. Jag är diabetiker. Var är polisen? Sjukhuset. Ring en ambulans. 제 짐, 가방, 지갑을 도난당했어요. Mitt bagage, väska, plånbok har blivit stulet. 영수증 주세요. Kan jag få kvittot? 여기가 아파요. Det gör ont här. 저는 피를 흘리고 있어요. Jag blöder. 전화 좀 사용할 수 있을까요? 위급 상황이에요. Kan jag låna din telefon? Det är en nödsituation. 경찰을 불러요. Ring polisen. 열이 있어요. Jag har feber. Mitt bagage, väska, plånbok har blivit stulet. Kan jag få kvittot? Det gör ont här. Jag blöder. Kan jag låna din telefon? Det är en nödsituation. Ring polisen. Jag har feber. 조심하세요. Säg upp. 뭔가를 추천해 줄 수 있어요? Kan du rekommendera något? 저는 기절했어요. Jag svimmade. 저는 혈압이 높아요. 낮아요. Jag har högt, lågt blodtryck. 그들은 저를 폭행하려고 했어요. De försökte misshandla mig. 저는 우리 대사관에 연락하고 싶어요. Jag vill kontakta min ambassad. 어지러워요. Jag känner mig yr. Säg upp. Kan du rekommendera något? Jag svimmade. Jag har högt, lågt blodtryck. De försökte misshandla mig. Jag vill kontakta min ambassad. Jag känner mig yr. 저는 팔, 다리, 손가락이 부러졌어요. Jag tror jag har brutit armen, benet, fingret. 불이 났어요. Det brinner. Var försiktig. 저는 두통, 복부, 통증이 있어요. Jag har huvudvärk, ont i magen. 저는 폭행당했어요. Jag har blivit misshandlad. 저는 을를 위해 약물 치료 중이에요. Jag står på medicinring för. 저는 임신했어요. Jag är gravid. 비었어요. Jag har skurit mig. Jag tror jag har brutit armen, benet, fingret. Det brinner. Var försiktig. Jag har huvudvärk. Ont i magen. Jag har blivit misshandlad. Jag står på medicinring för. Jag är gravid. Jag har skurit mig. 구급차를 불러요. Ring en ambulans. 급해요. Det är brådskande. 저는 급히 의사가 필요해요. Jag behöver en läkare snabbt. 저는 팔, 다리, 손가락이 부러졌어요.
Jag tror jag har brutit armen, benet, fingret. 도와주세요. Hjälp mig. 영수증 주세요. Kan jag få kvittot? 어지러워요. Jag känner mig yr. Ring en ambulans. Det är brådskande. Jag behöver en läkare snabbt. Jag tror jag har brutit armen, benet, fingret. Hjälp mig. Kan jag få kvittot? Jag känner mig yr. 멈추다. Stoppa. 저는 당뇨가 있어요. Jag är diabetiker. 여기가 아파요. Det gör ont här. 저는 기절했어요. Jag svimmade. 저는 우리 대사관에 연락하고 싶어요. Jag vill kontakta min ambassad. 저는 피를 흘리고 있어요. Jag blöder. 저는 너무 많이 마신 것 같아요. Jag tror att jag har druckit för mycket. Stoppa. Jag är diabetiker. Det gör ont här. Jag svimmade. Jag vill kontakta min ambassad. Jag blöder. Jag tror att jag har druckit för mycket. 저는 혈압이 높아요. 낮아요. Jag har högt, lågt blodtryck. 불이 났어요. Det brinner. Var försiktig. 전화 좀 사용할 수 있을까요? 위급 상황이에요. Kan jag låna din telefon? Det är en nödsituation. 뭔가를 추천해 줄 수 있어요? Kan du rekommendera något? 경찰서, 병원은 어디에 있어요? Var är polisen? Sjukhuset. 조심하세요. Säg upp. 경찰을 불러요. Ring polisen. Jag har högt, lågt blodtryck. Det brinner. Var försiktig. Kan jag låna din telefon? Det är en nödsituation. Kan du rekommendera något? Var är polisen? Sjukhuset. Säg upp. Ring polisen. 저는 항생제, 아스피린, 페니실린에 알레르기가 있어요. Jag är allergisk mot antibiotika, acetylsalicylsyra, penicillin. 제 짐, 가방, 지갑을 도난당했어요. Mitt bagage, väska, plånbok har blivit stulet. 그들은 저를 폭행하려고 했어요. De försökte misshandla mig. 저는 특별한 다이어트 중이에요. Jag går på en specialdiet. 아파요. Jag mår illa. 열이 있어요. Jag har feber. 감기에 걸렸어요. Jag har influensa. Jag är allergisk mot antibiotika, acetylsalicylsyra, penicillin. Mitt bagage, väska, plånbok har blivit stulet. De försökte misshandla mig. Jag går på en specialdiet. Jag mår illa. Jag har feber. Jag har influensa.